vi gjorde ju en målmedveten utvecklingsresa där vi såg att det skilde en del på pojk- och flicksidan och på herr- och damlandslagens förutsättningar när det gällde både resurs och ekonomi. Och äntrade ju en resa för att successivt nå fram till där vi är idag, där vi har exakt lika mycket resurser att tillgå för våra olika landslag, oavsett om det är herr och dam eller pojk och flick. Och där har vi ju sett vilka resultat det är också, vilken trygghet det är när det gäller internationellt gångbara resultat på damsidan. Där är man ju och levererar på en ständigt väldigt, väldigt hög nivå. Vi hade två årskullar som också blev Europamästare 2012 och 2015. Det är klart att de tjejerna har ju sett också att en ökad satsning och här därmed har de kanske också varit beredda att satsa vidare på landslagsspel. Och nu så tar vi OS och EM och VM-medaljer för jämnan och det är fantastiskt kul att se. Det var väldigt viktigt för oss, den nya styrelsen som tog vid 2012, när vi började resonera om vad är angelägna strategier för svensk fotboll. Ja, men det är ju vår spelarutveckling, det är ju vår förbundsutveckling och våra föreningar. Men inom ramen för förbundets utveckling så behöver vi tillbaka också till en situation där vi kan vara med och påverka där beslut fattas, inte minst i den europeiska fotbollen. Vi hade ju varit bortskämda med att ha Lennart Johansson i 18 år som UEFA-president. Vi hade Lars-Christer Olsson under en lång följd av år som UEFAs högste verkställande tjänsteman. Men nu var vi utan position i UEFAs exekutiva kommitté. Så ett strategiskt beslut var att vi måste dit. Och det är klart att den resan som vi äntrade då och som skördade frukt i och med att jag kom in i UEFAs exekutiva kommitté 2017, 5 år senare. Det var frukten av ett väldigt strategiskt arbete, inte minst i den nordiska kontexten, men också att skapa förtroende för oss som var svensk fotbolls nya ledare på styrelsenivå. Och uppenbarligen lyckades vi bra med det. Det tar några år, det tog 5 år, men det är klart att då på konstituerande sammanträdet också blev utsedd som UEFAs första vice ordförande. Klart att det kändes som en väldig fjäder i hatten och fått en del tunga ansvarsområden också i UEFA, bland annat med UEFAs strategiska arbete där det finns en damfotbollsstrategi som är väldigt, väldigt positiv. Jag har också fått förmånen att jobba med UEFAs solidaritetsprogram, det som kallas hat-trick-program, alla de resurser som fördelas i både årliga insatser till nationsförbunden men också i särskilda projekt. Och att få leda det arbetet skapar ju så att säga också väldigt mycket kontaktytor. Men man får också till sig väldigt många bra idéer som man kan bära hem till den svenska fotbollen. Så att, ja, men det är klart att det har varit framgångsrikt. Men naturligtvis har ju också tagit en del tid och energi ifrån det nationella arbetet. Men det var viktigt för oss att ta plats igen på den internationella nivån. Och det har vi nu. Det tror jag också är viktigt att skicka med till den kommande styrelsen att fundera liksom över hur ser det här ut i framtiden och hur kan vi tillsammans med de nordiska länderna säkerställa också att vi har ett gott svenskt inflytande. Vi kanske inte alltid kan ha en position i UEFAs exekutivkommitté, men att vi har starkt och gott inflytande i de internationella miljöerna, det tror jag är viktigt för svensk fotboll i framtiden också. Ja, det var ju väldigt många svenskar som lämnade i paus när Sverige var totalt utspelat mot Tyskland i oktober månad 2012. 3-0 i paus, det blev ett fjärde mål till Tyskland en kvart in i andra halvlek. Och det är klart att som förbundsordförande kan man inte lämna. Det finns ju ingen möjlighet, men det var väldigt många som gjorde det. Men den vändningen och det som hände den sista halvtimman, det är ju ett helt oförglömligt minne. Och vi träffade ju folk dagen efter som hade fått vid hotellfrukosten på morgonen fått veta hur matchen slutade. Och tänk att vara på plats i Berlin och ändå inte fått uppleva detta. Så att det är ju ett helt magiskt fotbollsminne den här kvällen i Berlin. Vi sjösatte ju ett väldigt stort ambitiöst utvecklingsprojekt som skulle syfta till en kraftfullt ökad samverkan mellan våra distrikt. För att frigöra resurser till fotbolls- och föreningsutveckling. Men i det arbetet fanns också en ambition om en organisatorisk förändring där vi skulle
komprimera antalet distrikt från nuvarande 24 till betydligt färre. Och en erfarenhet är att den typen av processer, ja, men de mår inte speciellt bra av att sjösättas via ett teamsmöte. För det väcker så mycket frågor och så mycket behov av samtal, en hel del oro och kommer också med som ett brev på posten. Och att stänga av ett teamsmöte och sen var och en sitter där med sina frågor och inte får ställa dem kanske öga mot öga. Det var ett strategiskt misstag. Nu har det arbetet vidareutvecklats på ett positivt sätt ändå. Men vi tappade tid och vi tappade också en del förtroende, tror jag, genom att inte kunna bemöta och möta upp och svara på de frågor som fanns efter det att de här mötena via Teams var slut. Så det hade varit mycket bättre att vänta och sjösätta det arbetet till det vi var igenom pandemin. Teamsmöte är perfekt i många sammanhang. Men just för den här typen av frågor, nej, där vill jag påstå att sjösätta det är direkt olämpligt att göra det via ett digitalt möte. Ja, men just det här sättet att jobba strukturerat med vårt strategiska arbete, att samla fotbollsfamiljen kring en gemensam framtidsvision och gemensam planering, det är jag lite stolt över. Och vi kastar nu fram det tredje strategidokumentet till förbundsstyrelsen i samband med förbundsmötet. Det känns fint.